Hej, får jag hålla en hand när vi går över vägen? Nej, okej. Okay. Nej, de blir liksom inte... De blir äcklade av mig. Och det gör ont. This is like a government... Okay. Kind of thing. So can we please cross the road? Can you hold my hand here? Yes, you can hold my hand. Yeah, nice. What's Can you sing for me? No. What's happening? Fly on the wings of love. Thank you. Take care. Ah, oh, det gör så ont. Det gör så jävla ont alltså. Det gör så ont, det gör så ont. Vad är det som gör så ont? Nej, men för att jag förstod inte varför ingen vill hålla min hand. Jag är 160 centimeter lång. Jag är försiktig. Jag är syskonlös, trevlig, härlig. Jag förstår inte hur kan man kan vara rädd för mig. Nej, det är inte klokt. Nej, hon var ganska handfuskad så här. Ja, det var jag kanske.